När vi drog igång det här i början av 90-talet var det ingen som riktigt förstod vad vi höll på med. Första gången som vi träffades, då var jag i 14-årsåldern. Jag och några klasskompisar sågs i en liten lokal. Vi hade alla släpat med oss datorn hemifrån. Det var ju aldrig egentligen meningen, men det växte till någonting eget. Någonting som har liv av sig självt. Det finns tusentals personer som engagerar sig som frivilliga i det här projektet. Och sen hundratusentals som har deltagit genom åren och upptäckt glädjen av att träffas, umgås, spela spel ihop, ha roligt. Att Dreamhack idag är en av världens största arenor för e-sport och kultur kring datorer är en fantastisk revansch mot det som vi möttes av då, oförståelse och motstånd.